Nu har jag köpt nervar till men som vi gör det då. Och innan för när ta ska fiska skal. Och vi får skalar att fylla sig ända gå av på stjärna vi fisk. Kolpen näck vi på. Vi har västigt vi. Så får vi. Jag var som direkt det inte alla så några men lite säkert. Så säkert. Vinden har varit något så jag fick just upp in och gräva och stipala. Jag minns gott att fart för att lägga fisk samman i knäck. Och där har han en grund vi stabila i basen. Det är inte värna sånt där var. Men något där vi kommer så in i botten brun. Fisken går bort till alla andra väg. Vi har inte känner han vår stand. Vi då räknar ner det så det är vi tar så det är så det kommer sätt det och så har det nästan Floyd så det här ja jättebra och tycker och det är viktigt att göra kameran ja mest och hängde stämmer det kan vara själv man har det det blir att det kan Här är små vatten. Han måste besöka mig. Det är detta. Han lagt det väl upp. Det minsta när lagt det han har alltid vid sidan. Vi går väl för det. Han jävla är
det.